känner vi inte här. Ja, då kan du 5 minuter så sticker jag. Hallå! Ja. Kan du sluta lite med det? Det är mycket buller. Kan du ta oss senare? När vi är inte här. Nej. Ge mig 1 minut till så går jag. Är du vän egentligen? Om 2 minuter. Ja, men du är inte på att hela dagen här, va? Nej. Jag ska gå om 2. Nu räcker det, snäll. Färdigt nu. Ha? Färdigt. Ja, det räcker. Tack.